Har du sett på lite musik? Nej. Jag är så rädsel. Oj! Då tar du ner. Pressa ner den då. Nu är det läckert. Nu är han en terrier. Ja. Jätteliten terrier. Ja. Tibbe, Ge så dig. får du på en moppe. Han fick det. Andra sidan. Ja. På vägen. Vad ville de? Konstutställning. Konstutställning, fint väder. Ja, Jag har inte för att jag kan komma ut i friska luften. Det var inte skönt. Jag får lägga till en här. Är det bara ljud eller ljus eller bild eller även ljud? Det är allt. Ja. 5 spänn. Han tyckte det var skitbra. Ja. Han skulle haft en köpt en sån mest till härnäst. Man är inte lika rädd om den då. Nej, precis. Så det känns rätt skönt. Och så fixar man en sånt